Hur är det nu? Är det så att man kan bli sjuk av fetma eller kan man också vara frisk med fetma? Och det är så att det finns individer som har en kraftig övervikt men ändå är helt friska. Och det tycker vi är jättekul. Varför kan det vara så? Hur kan vissa vara friska och ändå ha så mycket fett? Och då vill vi återigen titta på fettcellfunktion. Hur fungerar deras fettceller? Vad är det som gör att de är unika? Fettet blir farligt när fettvävnaden inte klarar av att ta emot mer fett utan bara rinner över i andra organ där den inte hör hemma. Fett som sitter i fettvävnaden är egentligen inte så farligt. Men ifall du kommer ut i lagras i hjärtat så blir det större risk för hjärt-kärlsjukdomar och andra komplikationer. Redan på 50-talet noterade man att vissa typer av magsårsoperationer kunde leda till en bot av diabetes. Och det har man inte kanske observerat eller tänkt på så mycket förrän nu i dessa dagar när vi börjar göra fetmakirurgi. I framtiden så skulle jag vilja att vi kan utveckla de här metoderna för att bli ett riktigt värdefullt forskningsredskap för att lära oss mer om sjukdomar som har med fett att göra. Och att kunna utveckla en metod som detaljerat skulle kunna kartlägga fettets kemiska sammansättning i olika delar av kroppen. Sjukvården får ju givetvis en ökad kostnad om vi ska operera många patienter. Men den livskvalitetsvinst vi gör kan ju skattas i kvalitetsjusterade levnadsår. Och där är detta en av de absolut billigaste sätten att skaffa befolkningen kvalitetsjusterade levnadsår.